Tjena, Mattias här. Välkommen till min kanal på YouTube. Vi firar idag. Vi firar 200 prenumeranter. Ett stort, stort tack för att just du väljer att prenumerera på den här kanalen. Det gör mig lycklig varje dag. Jag lovar. Det kanske kan tyckas som att det är lite överdrivet det här. Men helt ärligt så är jag glad för varenda en som väljer att prenumerera på den här kanalen. Det är det som får mig att fortsätta. Men nu kanske du undrar, några har gjort det faktiskt, varför dröjde det så långt innan det här avsnittet kom? Det har gått mer än en vecka med råge, nästan 3 veckor. Och det har sin förklaring. Det handlar inte om att jag har väntat på att få göra den här knappen och fira 200. Utan snarare om att jag kom fram till att jag behöver en liten paus. Efter drygt 10 månaders arbete med att ladda upp en video i veckan så är man lite mätt och trött. Det saknas inte idéer. Tvärtom så är anteckningsblocket helt fullt av grejer som ska göras i videoformat. Men man behöver lite tid att återhämta sig, tänka något varv till för att utveckla den här kanalen. Det har varit lite sisådär här med kvaliteten. Det har varit lite krystat emellanåt. Så jag tänkte ta några veckors paus från den här kanalen. Bara några få veckor och samla energi och kanske komma på några riktigt roliga grejer. Så att säsong 2 utav den här YouTube-kanalen kan bli ännu bättre än den första. Och jag menar allvar med att det finns många idéer på lager och mycket som ska förverkligas. Bland annat så har jag några projekt som jag har haft igång i flera månader, men jag har liksom inte hunnit. Jag har inte haft tiden att göra dem färdigt. Just för att de få timmar jag har på en vecka att göra videos åt den här kanalen, de tenderar till att gå åt just till den där videon som måste ut varje vecka. Enligt mig själv. Det finns ju inga krav utomstående. Men så håll ut en liten stund så är vi tillbaka snart här igen. Och stort tack återigen för att du väljer att prenumerera. Vi ses!